Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska det vara en inredningsrelaterad video. Det var länge sedan jag visade hur det går i lägenheten och det går sakta framåt. Jag tar det lite som det kommer. Känner mig inspirerad. Då fixar jag donar, annars så tar jag lite lugnt, tycker jag att det börjar bli väldigt fint här inne. Så jag tänker helt enkelt idag att vi ska gå runt lite och kika i lägenheten och så ska jag helt enkelt ta och visa er nya saker. Och jag ska försöka säga vart allting är från som jag kommer ihåg, sen de sakerna jag inte kommer ihåg kommer jag skriva helt enkelt vart de är ifrån. Nu sitter vi igång. Jag är så taggad, alltså jag älskar ju inredning, jag tycker det är så kul. Speciellt liksom med den stilen jag har helt enkelt. Ska vi börja i sovrummet? Alltså vi har bott här i ett halvår och vi har fortfarande inte gjort så mycket här alls. våra sängbord och den stora byrån ville jag jättegärna måla om. Jag måste bara ta tag i det. Jag måste ju köpa så här för att slipa ner ytorna och ja, sån här primer och allt man behöver. Men det har inte jag gjort än. För att jag vill liksom inte ha svart. Det känns som att det stänger rummet, jag vill ha det öppnare liksom. Här är ju ett av sängborden och något jag bara ska visa det är den här lådan. Den är en jättefin, alltså typ gammelrosa. Den är från Jysk, jag har det på båda sidorna. För att kunna liksom lägga saker så att det inte bara ligger massa grejer på liksom. För här har jag då, ja, två böcker liksom. Och hade liksom sängbordet varit beige så hade det ju sett mycket finare ut. Med färgen, den kommer liksom fram mer, den rosa färgen liksom. Och här har vi ju den här byrån som ska målas då. När jag får tid för det. Men jag ska visa er de här sakerna som står här i fönstret. Alltså de står här lite provisoriskt. Tills jag hittar liksom den perfekta platsen att ha dem. För att i och med att vi inte har gjort så mycket här så är det svårt att liksom lägga in detaljer liksom som vaser och ljus och sånt. För att jag tycker att det är fult liksom, det är en stor svart pjäs här. Så när de här grejerna är målade, då kan jag liksom verkligen sätta saker på den rätta platsen där jag vill ha dem. Men, här har vi då en vas. Den är gjord av typ plast. Man kan tro att det är typ så här, en sån här tung sten. Men det är då ett huvud som är som en vas då helt enkelt. Så jag har ställt blommor i. Fint! Och sen den här magiska. Kolla! Detta är då gjort av porslin och så har den en jättefin rosa färg som är typ också iridescent. Och sen så här är det och så är det en liten plupp. Alltså detta är en lampa jag ska visa. Nu vet inte jag om det syns i och med att det är dagsljus, men hur fin! Alltså jag älskar den här. En ny sak är den kudden som är här. Det är då den här, det är då, vad heter det, en snäcka. Alltså så fin. Och den är ju samma färg som den här filten. Tyckte jag att det var lite fint. Så. Jag vet inte vad mer ska jag säga. Sen, här har vi ju soffbordet. Och här ska det vara en vas. Men den står just nu på bordet, köksbordet. Jag ska visa den sen. För att det ska ha en annan vas på bordet, men den har inte kommit än. Men det jag ska visa är den här som är här under. Här har jag två stycken böcker, de är inte nya, men det är den här som jag ska visa er. Jag vill ju ha liksom sån här lite mer verkligen inredningsdetaljer som är typ lite skulpturer och så. Det var därför jag gillade den här vasen med det här huvudet liksom. För det ger liksom karaktär. Och då hittade jag då den här, alltså det ser verkligen ut som en polkagris. Och jag tyckte det var så fint i och med att den här är röd. Att det passar med detaljerna på de här böckerna. Så den ser då ut så här. I glas helt enkelt. Och det är, den här är från Nordic Nest. Det är en inredningssida som har massa fint. Och jag kommer visa fler grejer från Nordic Nest. För jag gjorde en större beställning med vaser och sånt. För jag har letat så länge efter vaser. Alltså det här är så kul. Alltså jag har ju samlat på mig lite grejer väldigt länge nu. Alltså i flera månader för att visa er. Så som jag sa, vaser. Jag har beställt en del vaser. För att jag har velat ha liksom stora vaser att typ, ja, men ställa på köksbordet, ställa på soffbordet och lite sånt där. Så först ska jag visa den vasen som ska stå på soffbordet i tanken. Och det är den här. Detta är från ett märke som heter Hay. Alltså H-A-Y. Men jag beställde den via Nordic Nest. Och den har då massa vita fläckar och även lite andra färger typ. Grön, orange, blå,
så här. Sen några andra vaser som jag tänker typ, som jag kanske bara har som de är och inte har typ blommor i. Vi får se lite hur det blir. Men det är de här. Jag köpte 2 stycken. Och ni ser ju snäckor. Hur fina. Och tanken med de här är att jag ska måla om dem i pastellfärg. Vi får se vad det blir för färger. Jag ska köpa lite nya färger. Och så ska jag helt enkelt måla om de här. Men jag tror att det här kommer bli så fint att bara ha den så här. Det behöver inte liksom vara blommor i liksom. Och sen köpte jag den här. Detta är från ett märke DBKD. Men den köpte jag också på Nordic Nest. Och detta är också en vas, ni ser. Men den här ska jag också måla om då i pastell. Och jag tänker att jag kanske ska göra i regnbågsfärg. Typ såhär, en färg här, en färg här och en färg här. Det kan bli skitfint. Så det här är också lite så här. Ni vet, skulpturer typ. Så jag tror inte att jag kommer använda dem som vaser. Vi får se. Jag kan ta och visa er våran nya vattenkokare. Den köpte vi på Clas Ohlson. Och den är ljusrosa. Alltså, så fin. Och sen nu ska ni få se här. För här har vi hållit på med ett bra tag. Tada! Ser ni? Detta är då en avlastningsbänk. Som vi hittade på Jysk. Sen så har vi den här spegeln. Den är från Rusta. Och sen så har vi ju massa skoj på som jag ska gå igenom och visa er. Först har vi en vas. Den är också från Hej. Via Nordic Nest. Jättefin. Sen så har vi den här spegeln. Som är ett hjärta. Som också är ny. Och sen så den här lampan är också ny. Den är egentligen från Ikea, men de säljer inte den längre, så jag hittar den här på Tradera. Sen går vi ner och här hittar vi en till sån här liten glasskulptur i gult. För att matcha med ljuset, matcha med den här, och den här matchar ju med den, och den matchar med den, och den. Och här har vi rosa som också matchar, så att det hänger ihop lite grann. Sen går vi vidare till hallen här. Det här är då min gamla spegel, som först var silver, sen sprayade den guld och nu är den blå. Och jag tycker verkligen att det har blivit så fint med den. Den passar verkligen in i en färg helt enkelt. Så här ser ni liksom den blåa ramen då. Och den här är ju egentligen från Jysk då, från början. Och så har vi då den här matta ljusblåa färgen. Och nu går vi vidare för jag ska visa er lite porslin nämligen. För att Carl har ju liksom sen tidigare, så de här tallrikarna är hans som är jättemånga år gamla. Vi har ju de här och sen de här större mattallrikarna. Och jag vill ju allt eftersom byta ut porslin för att jag tycker det är kul liksom att få lite färg. Som exempelvis de djupa tallrikarna som jag samlar på från Matteus. De här mindre tallrikarna har jag nu hittat några som är så fina. Och det är från en liten butik som heter Sköna Ting. Som ligger här i Kristianopel utanför Karlskrona. Och de faten ser ut så här. Så de har rosa kant, det är blommor. Helt fantastiskt gulliga liksom. Tänk att ha en macka här på. Eller tänk att ha liksom lite bakelser. Alltså det är så fint. Och detta är från märket Green Gate heter det. Så att det kan man ju hitta på nätet. De har ju hur mycket som helst fint liksom. Så jag har köpt en uppsättning av de här. Och jag har även köpt lite skålar därifrån. Och det är ja, som sagt samma märke, Green Gate. Och då har vi då den här först. Jag vet inte om färgerna helt ger sig rättvisa, men det är ju rosa och rött. Superfint. Och sen så, ja, så jag köpte 2 av den och 2 av den här. Ni ser, rosa och rött, blommor och blomma här i. Så fina. Här så har vi ju en duk liksom som hänger där. För att typ torka händerna på så. Och detta är också från Green Gate. Så först har vi den här duken. Nu vet inte jag helt om den ger sig rättvisa. Men den är i samma färg som min tröja. Randy mintgrön. Och så står det Everyday Green Gate. Så fin. Jag har också den i
Den här då. Men det är samma som den gröna fast i ljusrosa. Alltså tänk vad gulligt att den hänger så. Så är det i märket där. Också från Sköna Ting så hittade jag tavlor. Och det är den här. Alltså hur fin. Lite såhär vintage. Och det här motivet var redan i. Och den här kommer jag ju bara ställa så som den är. Alltså den är ju hur fin som helst. Sen så hittade jag den här som alltså, är oval. Alltså så fin. Också en blomma i. Alltså wow, älskar. Så att de ska också hitta rätt plats till här i hemmet. Men som ni märker, det börjar falla på plats sakta men säkert. Jag vill inte stressa för att jag vill verkligen känna att det blir rätt liksom. Och jag känner verkligen hur glad jag blir över att bo här. Och jag blir bara gladare allt eftersom jag får till det, eller vad ska jag säga, i lägenheten. Och Carl tycker också att det är väldigt fint och... väldigt fräscht och liksom väldigt ljust och glatt med färgerna. Det gör ju verkligen i vardagen att man bara är glad för att det är så ljust och fräscht och fint och ni förstår liksom glatt här inne. Men om ni tycker om de här videorna när jag visar liksom inredning, ta jättegärna och gilla. Men glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!